Likana startade för 30 år sedan och det vi håller på med är ju butiksinredning och displayställ som är vår huvudsakliga uppgifter. Och det är ju det vi vill utveckla och jobba vidare med. Och vi känner oss rätt marknadsledande inom det området. Det är det vi jobbar med. Vår omsättning på Likana är cirka 100 miljoner och i dagsläget är vi 25 stycken anställda fördelat på produktion och lager och tjänstemän. Vi tycker att vår styrka som företag är att vad vi ska göra, vi ska leverera snabbhet, engagemang och kvalitet om och om igen. Och det är lite det som gör skillnaden över tid. Tidigare så körde vi på ett rätt traditionellt sätt där vi körde med stans och excenterpressning och olika delar. Sen valde vi ju då att gå över på tekniklyftet och köra med laser och panelbock, vilket blev betydligt effektivare. Vi gjorde valet att automatisera för att vi kände att vi behövde öka kapaciteten. Vi ville också säkerställa att vi blev effektivare. Sen tycker vi också att en del av momenten inte är ergonomiskt perfekt om man gör dem manuellt. Så det var ju det egentligen. Ökad kapacitet, bättre effektivitet och bättre ergonomi. Vi kan också göra lite mer komplexa bitar, vilket är jättespännande och bra för oss. Fördelen med vår laser, vår helt automatiserade laser, det är egentligen ganska likt det vi gjorde med vikmaskinen. Vi ökade kapaciteten väldigt mycket, vi blev effektivare och snabbare. Även en sån sak, inte bara de stora volymen, utan vi blev extremt mycket snabbare på prototyper och få fram grejer snabbt. Styrka våra fasta, vi ska vara snabba, effektiva, engagerade och det har de här maskinerna hjälpt oss med. Vi har valt att automatisera även vår P2 eller vikmaskinen och delvis för att när vi gjorde en stor investering i laser så ökade kapaciteten så pass mycket där så att bockningen blev en flaskhals. Då behövde vi öka kapaciteten där, annars är det samma som allt vi gör som driver oss, att vi blir snabbare, vi får högre kapacitet, vi blir en bättre produktionsekonomi och en bättre ergonomi, så att egentligen allt landar i att leverera en bättre produkt till våra kunder och det stöder den oss i. Vår relation med Salvagini har ju nu pågått i ett antal år. I stående stund kommer jag inte ihåg riktigt nu, men vi började lära känna varandra 2019-2020 någonting. Och vi uppskattar stort hjälpen, tekniska expertisen. Och sen det här faktum som just för oss är viktigt, de ligger väldigt nära oss, vilket gör det enklare att få tag i service och liknande. Det gör att vi har en väldigt fin relation med Salva. Framtiden för oss, och vi tänker alltid kundperspektivet, vi ska fortsätta vara den snabba, engagerade, högkvalitativa partnern. Och för att kunna fortsätta vara det och ha en hög fokus på egen svensk produktion, då gäller det att fortsätta automatisera. Och vi automatiserar på ett sätt att vi inte bara ska vara duktiga på högvolymserie, vi ska också vara jäkligt snabba och effektiva på de lite lägre volymerna. Och den typen av bredd i kompetensen hos maskinen, det är det vi söker, det är det vi fortsätter sträva efter.